Och om man tappar den får man äta eller? Ja då. Ja, nice. Eller så kör vi 3-sekundersregeln. Exakt! Upp i... Det är kul att jobba på sängen. Boom. Jag har jobbat som bartender för en dag, jag har varit hundvakt för en dag och jag har jobbat på restaurang för en dag. Och idag är det ni som har fått bestämma. Idag ska jag jobba på 7-Eleven för en dag. Du är inte 12 år eller 7. Boom. Hörrni, kommentera vad ni vill att jag ska göra i kommande avsnitt. Nu går vi in, nu kör vi, langa lite korv och grejer. Hallå? Ja, det. Oj, tja. Jag vet inte vem jag ska prata med. Hej Sebastian! Välkommen. Ronny! Ronny! Ja? Fan, är du som är min chef idag alltså? Ja, men du kommer ju till världens bästa 7-Eleven. Är det så? Ja, då, är det här världens bästa 7-Eleven? Ja, det är det vi säger. Dags att byta om. Kör vi. Nu går vi backstage. Jag är lite nervös, jag ska vara helt ärlig. Nej. Kom ut sen då, så kör vi på här. Självklart! Det verkar trevligt. Lite hård, men... Eller inte hård, men lite så här... Jag tror han kan bli riktigt arg. Går det bra, eller? Ja, men det går bra. Ska du sminka dig också, eller? Finns det toalett där om du ska behöva sminka dig och grej? Okej. Okay. I'm ready. Nu kör vi. Kör vi. Vi förbränner lite för lunch. Okej. Okay. Har vi fyllt på lite här. Det luktar korv. Här har vi lite korvbröd. Kokt. Mat här. Fan, vad fräscht det ser ut. Och sen ska du tänka på att det här är våra pengar. Vad är din favorit här? Jag har inga. Alla är mina favorit. Ja, det är så. Men tjena kille. Ja, bra då. Ja, det är samma. Så... Det var bra. Ja. Du måste ju sälja. Ja, det... Så då kan du göra så här. Du flyttar bak, så ska vi ha... Alla de ska in där liksom. Men ja. Först in... Du vet, hela den här att vi ska... Det var ju som i pizzagubben sa igår. Vi ska smajla så kommer pengarna in. Håller du så här eller? Ja, precis. Om man tappar den får man äta eller? Ja då. Ja, nice. Eller så kör vi 3-sekundersregeln. Exakt! I... Nej, det gör vi fan inte. Boom. Det är viktigt att det här, det är ju kunders perspektiv. Så härifrån, om du står här. Man behöver fylla på processtårten, ja. Vi behöver inte baka så mycket än, för vi bakar alltid lite men ofta. Hej med, backstage. Tjena, tjena. Har ni haft en bra dag? Ja, tack. Kolla ultraljud. Ja, ultraljud? Det är inga bullar för henne. Lycka till, hörni. Eller... Vad säger man? Ha en bra dag. Ha en bra dag. Vad säger man till någon som är gravid? Beklagar dig, grattis. Har du barn? Ja, tre. Beklagar. Ja, precis. De är dyra, de jäklarna. Har du barn? Inte vad jag vet. Nej. Boom. Hur större får du käka? Ooh, smur bror. Hur länge har du jobbat på 7-Eleven? Jobbat, usch, uppe i 19 eller 20. På riktigt? Mm. Så ni har varit typ 4 år? Jag var inte ens med på det. Ja, nu ska jag göra min första korv här på 7-Eleven. Inga fingrar, tvärtom. Jag har inga fingrar. Kör. Eller jag har fingrar. In bara, och så öppnar du. Nej, förlåt. Du ska värma dig lite. Ja, just det. Alltså, hur svårt kan det vara att leverera en klar korv, bror? Alla till och med gott. Jag har rullat lite chokladbollar. Oj, oj, oj. Alltså, vad mycket detaljer där. Jag hade ingen aning. Det heter kärlek. Allt det du gör ska du göra med kärlek. Boom. Och när är det lunch då? Ibland så börjar det redan vid 11 och ibland så börjar det vid 12. Ibland så är det vid 1. Vi har väldigt mycket kontorsmänniskor här. Sträckkoden. 60 kronor tack. 60 spänn. Ja. Och då är det viktigt att kunden inte glömmer. Du har tändare eller? Ja. För annars kommer jag tillbaka så bara... Snyggt. Tack, tack. Ha en bra dag. Exakt. Oh, fort den gick. Och sen, herregud, jag hänger inte med. Hur lång tid tar det här då? Ja, en liten stund. Så bara grilla på det. Ganska... En liten stund? Hur lång tid är det här? Ja, typ 2, 3, 4, 5, 10 sekunder. Okej. Han diskar av. Hallå? Va? Ja. Vad gjorde han? Jag har ingen aning. Han är snäll och ger oss en pant. Flaska. Nej, det är cash ju. Det är kärlek. Kärlek. En rada punchrulle. Eller dam. Dammsugare. Ja. Damsug. Damsug. Boom. Ja, då kör vi sådär så går det fortare. Oj. Sen tar du den. Fattar ni, det är mycket folk här. Oj. Fan, ja, du är inte 12 år i alla fall. El Diablo. Tryck hårt. Oj, oj. El Diablo. Han sa precis tryck hårt. Oj, oj, oj. Oj, jag kommer gå back. Fy fan, det är så mycket. Boom. Så. Boom. Vänta. Akta så inte du får... Hej, Macarena! Boom! Boom! Check in här, det här är ju snyggt! Eller hur? Fan. Min första korv! Så, då ska vi se. Där har du din korv. Och en nocco också. Vet du vad, Isak?
Jag bjuder på den här. Är det så? Jag bjuder på den här. Och vet du vad? Du får faktiskt ta en till. Ta två. Bjud en kompis också. Jag lovar dig. Jag lovar dig. Är det för att du inte vet hur kassan funkar eller? Nej. Vad gör du? Varför ger du ut gratis grejer för? Det är mina pengar. Du är bara praktikant fan. Nej men det är okej, okay, det är okej. Okay, okay. Ta två, ta två. Grejen är så här, Nocco har ju en kampanj med 7-Eleven. Det är därför vi har de här grejerna. Så jag har fått lite frihet här under ansvar att dela ut lite gratis Nocco och sånt till folk som köper Nocco. Åh, du höll inte! Vi ska göra lite utmaningar sen med folk, så typ om de ställer sig här och gör ett 10 upphopp så får de ett flak Nocco till exempel. Alltså vi ska göra massa sjuka utmaningar. Häng med, nu kör vi. Jajamän, oj nu kommer det en kund bakom dig där. Hallå, hallå. Allt bra? Härligt, härligt. Ja, jag har med mig en korg full med Nocco. Vi ska se vad folk kan göra för en Nocco helt enkelt. Tjena grabbar, ursäkta, hallå. Någon som vill ha Nocco? Hej Bobben! Tjena, vill du ha Nocco? Vad kan du göra? Har du något partytrick? Nej, jag har inte det tyvärr. Nej, men någon, det är bara en liten dans eller något. Min brorsa var Nocco-ambassadör, räcker det? Varsågod, kan du tuta två gånger så får du en till? Varsågod, fan vad nice kung är du! Tjena, tjena morsor! Have you tried Nocco? Du får ett flak om 20 upphopp. Där ja. Kan man inte få en liten dans då bara? Ja, men varsågod! Yeah, what is it? Yeah, the best energy drink in Sweden. Okay. Kan du spanska? Ja. Yeah. Är den trimmad eller? Nej, krånglar. Ja, egentligen ska man gå ner hela vägen, men det är okej, okay, det är okej, okay, han är snäll. Men podrías ofrecer un Nocco gratis? Jag förstod ingenting, men okej, okay, absolut, varsågod. Fan, tragiskt att höra alltså. Gracias, señorita. Som en groda, kväng. Kan du låta också? Vad är du uppe i? Jag var 20. Ja, var det? Ja. Okej, okay, jag hämtar ett flak. En sekund, en sekund. Så där då, grattis. Tack, grattis mycket. Kompis, får ett mixat flak där. Finns det något jag kan göra här ute eller? Eller ska jag... Ska... Den kan inte ligga där. Eller ha, det var för att det var fullt. Fronta där, framåt så. Typ så här, ibland så kan kunderna stå så här. Så bara, ja, så. Man hatar ju såna. Ja, eller man mindre gillar dem. Då ser vi vad vi kan göra. Okej, nu måste vi fylla på bananer så vi har det. Men hallå, en fråga. Vad är 7-Elevens mest sålda produkt? Vet du det? Nocco. Nej, är det? På riktigt? Nej. Hörde ni? Det är Nocco alltså. Ta en då. Det är kanske för tungt för dig. Nej. Jag tränar nu. Det är sommar och grejer. Ja, för fan. Jag har inte tränat på 5 år. Ja, nej. Mest sålda det är ju... Kaffe, va? Ja, jag kan tänka mig. Kaffebulle på 7. Nu är det kö. Jag blir skitstressad när det är kö. Ah. Eller en låda. Nej. Hallå, hallå! Så. Sälja typ. Okej, jag ska kolla upp också. Ja. Jag glömde, jag ber om ursäkt. Då, var det då så? Nej. Nej. Jo. En kaffe? Nej. Man säger att det där är förbudet. Så ska jag säga. Något annat. Är det du som bestämmer vilka produkter som ska finnas eller? Nej, det tillhör en kedja som samarbetar. Ah, okej. Okay. Hur många bananer vill du ha? Köp på bara. Varor säljer varor. Jag går och gör en korv. Jag har köpt. Vet du vad jag skulle säga? Jag skulle säga att det här är världens bästa 7-Eleven. Det är det. Boom. Där har vi det. Ta du den och sen... Det är ingen som vet att du är ny här. Nej, så jag kan skådespela. En sekund. Jag fixar det, lugnt. Ja, gärna. Bra där. Sebbe, kan jag få något stralla? Självklart. Bro, skynda dig för fan. Simgård, bo. Tack, ha det bra. Jag var nära på att ge trissen till han. Boom. Boom. Nu är det rätt igen. Jajamän. Alltså, jag får ta en ur skåpen. Jag är ny här, förlåt. Fan, det gick så jävla svårt. Något mer? Ja, det är bra, tack. Jajamän, bra, 50 man. Riksdaler. Ha det bra. Tack. Hej. Alltså, jag känner mig så fucking dum. Det är helt sjukt. Han visade sin snusdosa och bara, en sån här. Jag bara, jajamän. Tänkte ta han. Boom. Vill du ha ketchup sina? Bara ketchup. Och så var det grillat. Snabbt ska det gå, så det är slut på dem. Boom. Tackar, ha det bra. Hej. Vi ska fota lite till Noccos Instagram här. Ah, mitt ben. Jag tänker att nästa kund kommer så köper en Nocco. Då ska jag bara spontant leverera ett flak. Ja, bra. Det är bara bra att ta dem. Det är bra. Kingen. Men vet du vad? Ska du ha den här? Ja. Finns det något bättre? Ja, jag tror det. Vill du ha ett flak eller? Ja, visst. Tack. Varsågod. Tack så mycket. Jag hoppas du kan bära. Ja, det går. God jul. God jul. Ha
fan, jag vill också ha en sån här keps alltså. Du får göra 50 armhävningar. 3. Vad hade du gjort för att få den här Nocco gratis? Inte jättemycket. 34. Vill du ha något att dricka till? Nej, det är bra. Om det är gratis då? Nej, det är väldigt bra. Om du gör 10 stycken armhävningar så får du det här flaket. Okej, sten, sax, påse då? Till en. Sten, sax, påse. Hon vinner. Du får 2 gratis Nocco. Varsågod. 3. Kom igen. No pain. Jag är inte bra på sten, sax, påse alltså. Men... får gå hem och öva. Hur många är jag på? 2. Jag får fan räkna högt. 2. Grattis. Ja, du klarade det bror. Du klarade det. Det var 50 va? Det fick vi. Vill du ha en Nocco? Ja, det är klart du vill. Varsågod. Ha det bra. Det är det. Riktigt bra grejer. Om det är gratis? Nej. Inte? Gratis är gott. Ja, det är det. Som ett juicy Melba. Boom. Kan vi skåla tillsammans eller? Ja, det kan vi göra. Fan vad gött. Härligt ju. Ja. Fan, priserna. Nej, vad säger jag? Ja, men drick du medan jag tar hand om kunden. Ha det bra. Om du vinner 1 miljon, vad gör du då? Är det så? Det är verkligen en applåd. Väldigt fint. Jag hoppas att du vinner. Ja, precis. Jag hoppas att det är många miljoner. Boom. Den kan du köra. Oj, den här ligger fel. App. Jag vill göra en duell med dig. Den ser snabbast korv. Hur länge har du jobbat på 7-Eleven? Det är några år. Är ni redo? Jag ska utmana... Vad heter du för? Malin! En El Diablo, en Cabanos. Det blir bra. Okej, ta era platser. Klara, färdiga, gå! Hon mosar mitt! Ska jag se den på ketchup? Senap, ketchup, lök, allt alltså. Jajamän. Och rostad lök såklart. Är du klar? Nej! Herregud vad snabbt. Men alltså det var ju ingen press på mig liksom. Det är klart att jag måste vinna. Ja, minns inte så jättetrevligt. Jag ber om ursäkt. Idag borde du ta en Nocco kompis. Jag bjuder på 2 Nocco om du tar Nocco. Seriöst? Jag svär. Ja, okay. Om du gör 10 armhävningar här och nu så får du ta 4 stycken Nocco. 4 stycken. Klarar du det eller? Jag vet fan alltså. Okej, jag ska välja mina favoriter till dig. Ramonade och Juicy Melba. Det är bara att gå ut härifrån. Nej, du... Nej, jag svär. Jag svär. Jag bjuder. Okej, men då fan, men det finns kamerabevis där. Ja, exakt. 1, 2, 3. Nej, jag har inte sätta dit dig. Jag bjuder. Jag jobbar på 7-Eleven idag. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Åh, pip. 10. Oh my god. Nej. Ta Nocco, men du ska också och en limiterad Nocco-keps här. Tack så mycket. Varsågod, kingen. De är slut tyvärr. Titta, nu har vi sälja slut på grejer. Vad fan var det här? Han är riktigt snabb, det är helt sjukt. Tjena chefen! Han lämnar sin kaffe här. Där, tjena! Det är en maskin så här. Boom. Oj, trippla boom! Jag bjuder på den här Nocco nu. Ni kan väl få en till här. Boom. Länge sedan man höll en riktig CD. Där. Vänta. Tryck där. Nu. Tacka fingrarna. Kom, jag ska göra din på. Post och bacon kör vi med större bröd. Jaha, är det så? Ja, det är godare. Men vad fan? Nej, men det är lugnt. Vilka är de här? Ja, just. Fan, det går så jävla fort här. Jag vet, det är lunchrush nu. Jag hoppas du inte har bråttom, kompis. Vilken ost och bacon då? Nej. Ja, tack för hjälpen. Kunderna hjälper mig. Allt bra? Det är bra. Härligt! Ja, vilken härlig färg på skjortan då. Tack så mycket. Jag skulle aldrig kunna säga så här, för då blir jag så här gubbsjuk. Vilken härlig färg du har på tröjan. Då kunde de bara... Jävla gubbjävel. Var det klar om 10 minuter? Hallå? Ja. Vi är kollegor för fan. Absolut, men vi ska ha kul också. Boom. Roligt och lönsamt. Det har vi på 7-Eleven. Så där då kompis. Tack så mycket. Nu måste jag betala. Ja just det, du betalar också. Men han påse? Ja. Han gick i sönder när jag tog. Jag lägger i 2 till för att det tog sån jävla tid alltså. Bra där. Ja, absolut, kör på. Så då, 66 kronor. Fan vilket kap alltså. Ja, ja, du är välkommen. Är du här imorgon eller? Om jag får behålla jobbet, jag vet inte. Vi får se imorgon. Eller ikväll. Är det så? Ja då. Fan vad nice. Jag bjuder med den. Jag kan inte bjuda på allt då. Får jag inte?
Jag vet inte, kan han bjuda på allt? Nej, för helvete. Jag skickar räkningen. Jag tar det med vd sen. Jag håller på att trilla med hela grejen. Bakom där, en liten knapp. Så lyft upp. Teamwork, yes, kärlek. Boom. Det är rätt kul att jobba på 7-Eleven. Just det. Tack så fan. Boom. Boom. Vad roligt att ha det här. Ja, men detsamma, ja. Verkligen. Jag hade aldrig kunnat göra det här utan dig. Är det så? Nej, vad skulle han ha för? Ja, det. Jag tar sen nougatviner. Oj, boom. Ska bli, boom. Och Nocco kanske. Kan du dansa salsa? Ja, det är klart. Nej. Jo, för fan. Kör då. Vad ska jag köra mot som musik? Hur låter salsa musik? Det måste jag sätta på. Oh. Du har en skön style, grabben. Boom. Nu kommer det folk. Jag ska göra min första French hot dog nu. Och nu är det mycket kunder här också. Det blir bröd. Du är ensam. Så, snabbt. Oj, oj, oj. Boom. Luktar gott. Boom. Boom. Oj, du kör. Sprutar du? Det var du som... Det var du som misstolkade, inte jag. Nej, jag... Varför tog du det? Runt. Boom. Okay. Där. Boom. Så ja, stopp. Boom. Boom. Trycker du i dig kolven i hålet då? Eller? Ge en rabatt för fan, jag har stått och väntat en kvart nu. Jag ber om ursäkt för att du har väntat. Ja, men vi hade ingen bröd. Vill du ha någonting att dricka? Så, varsågod, varsågod. Du ska inte spruta, du ska bara lägga lite sex. Jag fattar det. Okay. Ja, men det gick ju bra ju. Nej, det gick skit då. Jätte. Stressigt. Stressigt. Vad händer om jag startar så musiken kommer att börja dansa då? Kör den här. Boom! God dag idag. Skriker boom för kunden. Alltså du måste ha så jävla kul på jobbet. Kom igen. Aldrig en lugn stund alltså. Jag börjar fan bli lite seg alltså, helt ärligt. Jag har jobbat på 7-Eleven hela dagen. Och nu är mitt arbetspass klart. Vi ska fråga hur det har gått för mig. Om jag får behålla jobbet eller inte. Häng med. Hur tycker du att det har gått för mig idag då? Fan vad kul jag har. Ja, väldigt kul. Nej, men på riktigt. Boom! Du har ju den här rösten så. Tjena, tjena, hur läget? Ha en bra dag. Ja, detsamma. Om du skulle säga vad har varit bra med mig och vad har jag varit mindre bra på? Bra, det är ju det. Prata högt. Ja. Tydligt. Ja. Vill du ha något annat? Du lärde dig till slut. Så, var det bra så? Nej. Nej. Mindre bra, jag vet inte. Jag tycker du är fan duktig alltså. Är det sant? Ja. Är det fan jag som dig? På riktigt. Va? Boom! Jag tycker att det här har varit jävligt kul. Alltså det har varit svinkul, ja, att jobba på 7-Eleven. Man har lärt sig mycket, man har snackat med mycket kunder. Även fast jag gjorde fel med många gånger så man lär sig ändå. Första dagen. Ja, det är första dagen. Ja. Du har jobbat i 20 riktigt år liksom. 20 bra år. Det är väldigt bra år, ja, väldigt bra år. Men det var det då helt enkelt. Tack så mycket. Tack uppe. Vi ses. Ja. Bästa, kram. Boom. Vad sa du? Boom. Får jag behålla jobbet? Det är klart. Får jag? Det är klart. Ja, men jag kanske kommer tillbaka imorgon då. 6:45 imorgon. Oh, nej, jag kommer inte tillbaka. Ja, just det, vi ska baka lite så vi har sex.